Välkomna! Jag heter Cecilia Blank. Ja, och det här är, du heter Magnus Andén. Och om ni tycker att vi är lite lika så är det för att vi är syskon. Så är det. Mm. Och vi är båda engagerade i föreningen JAG. Magnus är ordförande i föreningen JAG. Och jag hjälper till där som Magnus gode man. Och sen jobbar jag också som verksamhetschef på föreningen JAG. Så är det. Och vi ska prata här om att ha en god man som ett hjälpmedel för självbestämmande. För ett självvalt liv, som rubriken lyder. Mm. Och då är det ju så att jag är inte bara din syster, utan jag är också din gode man, Magnus. Mm. Och då är det så att Magnus, han har två gode män. Det är så du har valt att göra. Mm. För att det ska vara lite extra trygghet. Och det finns... Ja. Man vet aldrig vad som händer, så det är bra att det finns två stycken. Och då har vi det uppdelat så. Så att jag hjälper Magnus med att bevaka rätt. Det innebär att jag ansöker om saker och hjälper till att skriva brev till Försäkringskassan och sådana saker. Och sen den tredje personen på bilden här, hon heter Gerd, och det är vår mamma. Och hon har hand om att förvalta pengar, förvalta egendom. Det är inte några enorma egendomar, men det är en del pyssel kring det med kvitton och sånt som man ska hålla ordning på varje år, redovisa till överförmyndaren. Så det gör hon. Och sen har hon också det som kallas för sörja för person, som är det tredje uppdraget i godmanskapet. Och det tycker vi nu är det viktigaste uppdraget egentligen. Det handlar om att se till att du mår bra, Magnus. Och då gäller det att ha koll på allting och finnas där ofta. Hjälpa till så att man kommer till doktorn eller tandläkaren eller vad det är. Och det är ibland som man måste göra det. Hjälpa till att hämta ut mediciner och allt det där. Mm. Och tillsammans så hjälps vi åt så att du fattar dina beslut i livet. För det är ju den stora saken. Man faktiskt kan vara självbestämmande. Det är den stora. Det är de stora frågorna. Det är faktiskt det. Och att man ska kunna fatta sina egna beslut. Det är ju inte så att vi fattar beslut istället för dig, utan det handlar om att vi ska hjälpa dig så att du kan fatta beslut i ditt liv. Och det är en väldigt viktig skillnad. Mm. Mm. Och då är det ju så att du kommunicerar på en massa olika sätt. Men det som är lättast kanske för de som inte känner dig att se, det är att du pekar med ditt pekfinger, med dina två fingrar på vänster hand, när du håller med. Mm. När du svarar ja eller när du tycker att det är bra. Mm. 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 Jag vill nu. Då är det ju så att det här med god manskap, det brukar sammanfattas som legal företrädare. Det finns i föräldrabalken reglerna som styr vem som är legal företrädare. Och då är det ju så att ända fram till man är 18 år så är det ju ens föräldrar som är legala företrädare. Föräldrar till minderåriga barn. Men sen när man fyller 18 år, om man då behöver hjälp för att fatta sina beslut och för att göra de här sakerna, så har man rätt att få en god man eller en förvaltare. Och du har valt att vara god man, och det betyder att vi är rådgivare till dig, Magnus. Mm. Precis, vi ska få vår uppgift i att förklara saker och ge goda råd om vad som blir bäst. Och få hjälpa dig att få ut sig konsekvenser, vad som kommer att hända om man bestämmer det ena eller det andra. Om man hade den som behöver en förvaltare, då är det så att förvaltaren bestämmer. Då är det inte en rådgivare, utan då är det någon som bestämmer istället för. Det kan ju vara bra att man ändå har kontakt om man nu är så att man är förvaltare och att man hör efter vad huvudmannen, som det heter, vill. Men en god man har inte rätt att sätta sig över huvudmannens vilja, utan det krävs ett samtycke för att man ska få göra någonting som god man
Så vi måste stämma av med dig så att du tycker att det är bra det vi gör. Och allt det där finns i 11 kapitlet i föräldrabalken. Och i föreningen Jag så pratar vi mycket om självbestämmande. Föreningen Jag består av personer som har flera stora funktionsnedsättningar och en nedsättning av den intellektuella förmågan. Det krävs för att man ska få bli fullvärdig medlem med rösträtt i föreningen Jag. Alla andra får bli stödmedlemmar. Det är bara de personer som har så stora funktionsnedsättningar som är riktiga medlemmar i föreningen Jag. Som får vara med och bestämma och som kan sitta i styrelsen och som får rösta på årsmötet. Och så. Och det är jätteviktigt. Men då är det naturligtvis så att en del har vuxit upp i tron att de inte kan bestämma något. Ibland så har vi att någon säger att nej, men den personen har så stora funktionsnedsättningar så han eller hon kan inte bestämma eller vill inte bestämma. Men oftast är det kan, säger. Och då är det så att det där tror inte vi på. Vi tror att alla människor kan vara med och bestämma i sitt liv. Och självbestämmande, det är faktiskt det som är målsättningen med hela den svenska handikappolitiken. Det är självbestämmande och att kunna leva som andra i samhället, att vara delaktig. Men att då själv styra sitt liv. Och då är det så att det krävs ju kommunikation, såklart. Därför att annars kan ju ingen annan veta vad det är man vill bestämma. Så man behöver kunna kommunicera med sin omgivning. Och då är det så att alla människor kan det. Det finns inga människor som inte kan kommunicera, vågar vi påstå. Det finns jättemånga personer i föreningen Jag som har väldigt stora funktionsnedsättningar. Och som har stora svårigheter att kommunicera, absolut. Men alla kan kommunicera med någon. Så är det. Det finns alltid minst en person som förstår åtminstone någonting av det man uttrycker. Och om man trattar ner det till det som är grunden så handlar det ju om att visa gillande eller ogillande. Det här tycker jag om eller det här tycker jag inte om. Och ibland så kan det vara så att man bara kan visa det i själva situationen. Man kanske inte kan berätta före att det där kommer jag inte tycka om. Och man kanske inte efteråt kan beskriva att jag tyckte inte om det där. Men jag vågar påstå att alla människor kan förmedla till någon i situationen. Det här tycker jag om eller det här tycker jag inte om. Är ni med? Mm. Och då har man grunden till självbestämmande. Det betyder ju att alla kan utöva självbestämmande. Resten är ju en fråga om vad omgivningen, hur omgivningen hanterar den här informationen. Om det är någon som tar hand om den där, om de där signalerna om att det här tycker jag om eller inte. Så det är vår absoluta övertygelse i föreningen Jag att alla kan vara självbestämmande i sina liv. Med rätt stöd och rätt kommunikationshjälpmedel. Och då blir det på något vis samhällets ansvar att se till att det här blir verklighet då. För de som har de allra största behoven, tycker vi. Mm. Förr i världen. Man behöver inte gå så lång tid tillbaka, så tyckte samhället att det var man skulle bo och vistas på institutioner om man hade stora funktionsnedsättningar. Och det var experterna som skulle bestämma. Därför att experterna visste vad man behövde om man har funktionsnedsättningar. Och så är det fortfarande i många länder. Vi har i föreningen Jag kontakt med andra länder i Europa men också andra delar av världen. Men man behöver inte åka så långt för att hitta den här inställningen. I Europa så är det, ja, man behöver i princip åka till där självbestämmande målet i Sverige. Det är inte så himla många år som det faktiskt har varit det. Men nu är nog i alla fall de flesta som stiftar lagar och som stakar ut visionerna i Sverige överens om att det här är inte ett bra sätt att tänka när det gäller
stöd för personer med funktionsnedsättning. Sen finns det en massa personer man kan råka på olika ställen som nog fortfarande tycker att det här var inte så tokigt trots allt. Man läser ibland i tidningen i krönikor och sådär. Den goda institutionen kanske är något man skulle damma av. Så. Men de flesta är överens om att det här är inte bra för någon. Och motsatsen då? Det är ju självbestämmande. Som jag har varit inne på. Men det är faktiskt också det som är privat. Därför att det är någonstans motsatsen till institutioner och experter. Det är det privata. Det som faktiskt är ens eget. Och som inte nödvändigtvis alla måste ha inblick i. Det där som vi alla tycker är så otroligt värdefullt. Men som man så ofta glömmer bort när man pratar om stöd och service på olika sätt. Och framförallt när man pratar om kontroll och tillsyn. Tillstånd och sånt. Det där som är privat då. Vart tog det vägen? Och du Magnus, du har lika stort behov av att vara privat som jag har. Men det är baske med hemskt mycket svårare för dig. Så är det. Och många som har insyn i ditt liv och vet precis vad du gör. Så är det. Och det är inte en slump att en av de övergripande målsättningarna med LSS är just integritet. Det är rätten till det privata. Så det är en del, en viktig del av självbestämmande. Och ibland, så är det ganska ofta, så måste vi i föreningen jag förklara för andra människor hur vi ser på det där med företrädarskap, godmanskap och om man dessutom har behov av assistans och hur de här olika rollerna fungerar. Och då brukar vi utgå ifrån att man är ett jag. Vi är alla oss själva, vi är alla huvudpersoner i våra egna liv. Så är det. Så att det här är liksom utgångspunkten. Och för de allra flesta som inte har funktionsnedsättningar så förvaltar man sin egendom själv. Man sörjer för sin person själv. Man ser till att man mår bra och man ser till att man går till doktorn när man behöver och klipper håret när det behövs. Och man bevakar sin rätt. Man ansöker om föräldrapenning hos Försäkringskassan och man gör allt det där. Och dessutom planerar man ju själv sin vardag och sin fritid och sin semester. Och fattar beslut om hur man vill ha det i sitt liv. Och man äter, ser till att man får mat. Man sköter sin hygien, klär på sig på morgonen och klär av sig på kvällen. Kommunicerar med andra när man vill det. Och sköter andra personliga behov. Vi känner igen begreppen förstås. Men så är det ju. Det här är ju saker som grund. Det här är liksom grunden. Det är ju så här man hanterar. Man tar hand om sig själv, sin person. Om man kan det. Och det är ju det som lagen menar med. Att man ska kunna leva som andra. Så är det ju. Man ska kunna leva som. Och alla ska kunna leva på det här sättet. Och själva fatta beslut i alla de här sakerna. Och gör det på sitt eget personliga sätt. Som vi alla gör. Men då är det ju så Magnus. Att du och många andra. De allra flesta i föreningen jag. Behöver en annan person. Till hjälp. För mycket av det här. Till att börja med då. Den gode mannen som vi var inne på. Som bevakar rätt och sörjer för person. Och förvaltar egendom. Sen behöver man en annan person som gör de där praktiska sakerna. Det som är personlig assistans. Och man behöver också hjälp med att planera vardagen, fritiden och semestern. Och då är det naturligtvis så att ju kortare avstånd det är till de här olika sakerna, desto bättre i livet. Och sen komplicerar det ofta livet lite att man behöver fler personer runt omkring sig. Som inte gör alla de där sakerna. Men som är personliga assistenter. För en person, om man behöver så mycket assistans att det är dygnet runt eller nästan till. Så är det ju så ni vet. Man behöver många personer runt sig. Och många personer blir det. Kan vi ju konstatera. Och det är ju, också väldigt tydligt uttryck i LSS. Att det ska kunna vara ett begränsat antal personer. Men det allra viktigaste.
Ja, om det är någon som jobbar lite halvtid eller det kommer en personlig assistent till, det är du ganska van vid. Men det viktigaste är den där högra personen. Att den personen finns i din närhet. Och därför så blir det så svårt för medlemmarna i föreningen jag när de möts av attityden att det ska vara flera personer inblandade. Det ska helst vara uppdelat på flera stycken. De ska helst vara olika också som bevakar rätt och förvaltar egendom. Och de får inte sköta de där uppgifterna som jag äter, sköter min hygien och klär på mig och kommunicerar. För då anses det plötsligt vara livsfarligt och inlåsningseffekter på fusk och bedrägerier. Och för dig så är det alldeles obegripligt. För det är klart att ju närmare man kommer originalet, det är när man sköter allting själv, desto bättre. Så det är så här som du ser på god manskapet och de andra rollerna som personer i dig har. Det här är Magnus hus. Inte hela huset är inte ditt. Utan det är den nedre, det är fyra lägenheter i huset. Och den nedre vänstra balkongen på bilden är där du bor. En lägenhet. Tre rum och kök. Där du har bott i, vad är det? Är det 12 år? Det var det. Mm. Och i lägenheten ovanför Magnus så bor hans mamma. Mm. Så är det. Mamma och pappa bor där. Mm. Och i trädgården så finns det igelkottar. Ibland, vissa år finns det. Mm. Och då vet jag att de ska inte ha mjölk, de ska ha kattmat. Mm. Så är det. Mm. Sen tycker du mycket om musik. Och ibland så kompar du på din synt någon jazzlåt eller någonting. Du spelar flera instrument, men bland annat synt. Mm. Och det här är en bild från Magnus födelsedag när han hade släkt och vänner och besök. Mm. Jag tittar på de här bilderna nyss. Jag vill inte se dem igen. Jag vet vilka de är. Mm. Och sen har du ju en hel del kompisar som också har personlig assistans. Och då kan de komma och hälsa på dig. Här är en kompis som har kommit ända från Skåne med sina assistenter. Kommer hälsa på dig. Magnus har en bil. Mm. Jag har precis bytt bil faktiskt, så den ser inte ut så där längre. Mm. Och den kör Magnus med hjälp av assistans. Ja, några assistenter som kör, eller så kör mamma. Mm. Och du jobbar på Jags kontor bland annat. En arbetsuppgift kan vara att köpa frukt i kontoret. Ibland. Du jobbar också där sen. Och där kan man också hålla på med lite konstnärlig verksamhet. Här är några tavlor som du hade med på en utställning. Och sen får man ibland göra lite tråkiga saker. Sortera papper och sånt där också på jobbet. Ja, det är inte så tråkigt. Och sen är Magnus en fri man, en Europamedborgare. Och emellanåt så åker han till Spanien och njuter i solen. Poolen. Tycker om Spanien. Mm. Ett fritt och självvalt liv. Du gör det som du tycker om och tycker är meningsfullt. Och det här är väl egentligen sammanfattningen av hur god manskapet ska fungera för att ge de här möjligheterna. Rätten till en god man som man kan kommunicera med, det är föreningen Jags översta, allra viktigaste hjärtefråga i intresse politiskt. Och det kan ju låta självklart.
Men det är verkligen inte det. Därför att det finns så många kommuner. För det är ju kommunerna som har hand om överförmyndarna som då väljer faktiskt i praktiken ofta gode män. Och de tycker inte alls att det är så viktigt att man kan kommunicera med sin huvudman. Vi har frågat överförmyndarna om de tycker att det är funkar att man är antingen assistent eller närstående på andra sätt till den som man ska vara god man för. Och 90% säger att nej, det tycker vi inte att man ska vara. Utan allt fler personer, allt fler medlemmar i föreningen jag får en god man som de kanske aldrig har träffat ens och som de absolut inte kan kommunicera med. Och särskilt inte om man har stora kommunikationssvårigheter, så det är extra svårt. Så det här är ett stort problem och en stor fråga för föreningen idag. Så kommunikationen är superviktig. Och dessutom då att det ska vara en god man som känner en väl och vet vem man är. Så att det går inte alltid att kommunicera och förklara allting. Utan det är klart att om den god mannen har en förförståelse och vet vad man brukar tycka om och vad man har varit med om förut och hur livet har varit fram till nu, så är det väldigt mycket enklare att förmedla sin vilja och förklara hur man, vilka beslut man vill fatta. Och sen behöver man såklart ha en god man som är lojal med. Ibland hör vi att man ska vara neutral som god man. Det bygger på någon slags bild av att den gode mannen ska fatta beslut som är liksom bra i största allmänhet. Men då blir det inte ett verktyg för självbestämmande, utan man vill ha en person som är lojal med, som man vet att man kan lita på, som alltid tänker på vad är bäst för mig. Och inte för sig då, utan huvudman. Så att det här är sammanfattningsvis det som krävs för att en god man ska kunna vara det här verktyget till ett fritt och självvalt liv.